Ja, det är inte heller att skriva en låt på en minut, men är man kär så är man. Oj, oj, oj. A guy with the prettiest smile. He got them green blue eyes, gets some butterflies, and he takes me high. Love Island found me my one true love. Now I have a crush. I am in love with the fishing guy. With the fishing guy. With the fishing guy. I'm in love. Shit, vad bra det var. Jävligt bra. Grymt bra jobbat, alltså. Thank you, guys. Kanon! Jag älskar fisk. Hon borde spela in en hel skiva av fisk. Ja, jag blev väldigt rörd. Jag tror man såg det också. Ja, jag frisar ju liksom. Jag blir helt, helt stel liksom. Och så där Fisher, lägger in Fisher guy då, fan då dog jag alltså. Super, super, super fint alltså.